25, 27. Undersök med din räknare och skriv upp följande värden. Ska vi titta? Så här, LG av 2. Log av 2 tänkte jag säga. Men LG av 2. LG av 2. Alltså, först LG av 2. 2. Så får vi 0,30. Jag tar 3 stycken. LG av 20. LG av 20. Så får vi 1,301. LG av 200. Så kan jag tänka att det är 2,301. Jag använder inte min räknare just nu. LG av 2000 kan jag tänka att det ska vara 3,301. Hur vet jag det? Därför att den här är exakt samma som LG av 2 gånger 10 upphöjt till 1. Så har jag den här till 0, förlåt, till 0. Så har jag den här som 1. Så har jag bara 2. Det är den som ni fick där. Men den här är jag LG som är 2 gånger 10 upphöjt till 1. Och i... Ja, det är för tidigt kanske att säga, men i logaritmen, så om ni har log av x gånger y är exakt samma som log av x plus log av y. Den här är jätteviktigt också. Det är den som de försöker att lära er här. Men jag tror det är lite... Ni kommer inte använda den här, men det finns i er en formelblad, så ni kan använda den ändå. Och den här är exakt samma som log av 2 gånger 10 upphöjt till 2. Och det här är exakt samma som log av 2 multiplicerat 2 upphöjt till 3. Och den här är log av 0, log av 1 är 0. Den här är 0. Alltså den här är 0. Om jag har det exakt samma. Om vi ska använda den här då. Det är log av 2 plus log av 10 upphöjt till 0. Så det här är 0. Log av 1 är 0. Därför att vi har 0 som exponent. Och den här nu är 2 plus log av 10. Vi har exponent som är 1, så log av 2 plus 1, det är därför vi har 1,301. Och den här är 2 plus 301, 0,301. Så om vi har log av 20 000 nu då, skriver här, log av 20 000. Det är exakt samma som log av 2 gånger 10 000. Och det är exakt samma som log av 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Så det måste vara 301. Och det är log av, kan man höja lite här då. Ja, det gick. Log av 0,2. Log av 0,2 är exakt samma som log av 2 gånger 10 upphöjt till minus 1. Så har jag log av 2 minus 1. Så har jag minus 1 plus. Eller. Ja, 0,301. Så det måste vara. Om det är negativ. Negativ 1,000. Sen har vi. 0,301. Och det är 0 där. Nu blir det 9. Här är 9. Här är 9. Här är, vad blir det här? 9 också. Så har vi 6. 0,600. Här är jag säker. Jo. 101.
301, ja. Det är 0,699 om ni vill, eller 0,7. Om ni vill kolla på era miniräknare, så log 0,2, så får jag negativ 0, ja, det var negativ flott. Ja, därför den där är större. Negativ 0,16.